Jag står här på tunnelbanestationen på Hjorthagen. Och nu ska jag göra mitt livs svåraste inspelning. Jag står på tunnelbanestationen på Hjorthagen. Nu ska jag försöka göra mitt livs svåraste inspelning. Ja, god dag. Jag försöker göra ett provsinspelning med det här basen. Skulle vi kunna samtala lite? Ja, det kan vi göra. Hur känns det att stå här? Ja, det känns bra. Är det många som kommer och går? Ja, det är olika. Ibland är det mycket folk, ibland är det mindre. Ja. Vilka är det som bor här? Det är mest pensionärer. Händer det något spännande ibland? Nej, det är sällan. Inte här, inte. Här är det lugnt och fint. Inget som har hänt idag? Nej, det har jag inte gjort. Inte. Hur länge har du hållit på med det här? Två år. Två år bara? Ja. Hur långa pass har du? Det varierar mellan 6 och 8 timmar. Ja. Idag då? Idag blir det 8 timmar. Ja, när började du? Jag började 5. Och? Jag slutar här nu strax efter 1:30. Jaha. Så det är långt. Hur känns det att stiga upp så där börjar stigklocka? Ja, första dagen på veckan då är det morgon. Men annars går det bra. Ja. Det är 3:30 varje morgon. Vad gör du på eftermiddagen? Ja, praktiskt taget ingenting. Handla och laga mat och sådär. Sen är det dags att gå och lägga sig. Bor du här? Nej, jag bor i Skanstull. Skanstull. Det är inte långt med. Åh, vars. Det blir en bra bit. Jaha. Det är med byten och så där. Man får ju åka både buss och åka tunnelbana. Mm. Här kommer en till. Ja. Kan du tippa vart han ska? Troligen Kolarplan. De flesta verkar vara använda kort. Ja, det gör de. Det är färre som köper lösa biljet. Ja, det är inte många. Det kanske blir 150 stycken på en vecka. Mm. Men resten har bara kort. Ja. Okej, tack så mycket för det här.